Varför ska man rösta på Moderaterna i Europaparlamentsvalet? Därför att jag tycker vi har en bra politik både i Sveriges riksdag och till Europaparlamentet. Och för mig speciellt så handlar det ju om brottsbekämpning. Det handlar om kampen mot narkotika, illegal vapenhandel, trafficking. Men vi har ju många andra frågor. Det handlar om kampen för klimat, handlar om bättre miljöpolitik, det handlar om avregleringar. Det mest naturliga är väl liksom att den politik vi för nationellt i Sverige, den vill vi också söka ett mandat för att föra i de EU-organ som vi har. Är det någon speciell fråga du brinner extra mycket för som du också kommer jobba på? Ja, det är ju det här med brottsbekämpning. Plus att jag tycker också att det är väldigt viktigt att vi har ett arbete mot att få en mer gemensam asylpolitik. Och det är ju någonting som vi också har sagt är viktigt för oss när vi får EU-ordförandeskapet från och med 1 juli. Och där har vi ju också en minister, Tobias Billström, som kommer att arbeta, tror jag, väldigt hårt för att försöka få till stånd just gemensamma regler i hela Europa. Och det tycker jag är väldigt, väldigt bra.